10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start vänster 2 över krön, till höger 4 över krön, 40. Vänster 4 minus, till höger 5 minus över krön, 30. Pass krön i höger 3, nype 2 i vägskäl, lucka, till vänster 3 minus. Höger 2 över krön, öppna över krön, till vänster 3 minus, upp, 60. Vänster 3 minus, upp här 60. Höger 3 minus över krön 50. Vänster 2 öppna över krön 50. Vänster 2 öppna över krön 50. Höger 4 minus till höger 2 plus över krön i vänster 3 minus 150. Höger 2 plus över krön här i vänster 3 minus 150. Höger 2 över krön 60. Höger 2 över krön 60. Vänster 5 minus över krön 40. Vänster 5 minus över krön 40, höger 3 minus, till vänster 4 plus över krön, till höger 3, till höger 3, till vänster 3 plus över krön 40, pass höger 3 minus halvlång, nyper 2 över krön, i vänster 2 plus över krön, sten inner. Vänster 2 plus över krön, sten inner, 30, vänster 2 plus i höger 3 minus över krön, 40. Vänster 2 upp till lyft 30. Vänster 2 upp till lyft 30. Vänster 4 minus över krön 50. Höger 2 till vänster 5 över krön 40. Vänster 5 över krön 40. Höger 2 sten inne 40. Pass höger 2 plus halv lång öppna över krön i osynlig. Vänster 2 minus över krön 60. Osynlig vänster 2 minus över krön 60 här nu Carl. Ja. Höger 4 minus, halv lång över krön, ner 30, vänster 5, nype 3 minus, halv lång, vänster 5, nype 3 minus, halv lång till höger 3 minus 60. Höger 3 minus 60 här, höger 3 plus till vänster 2, halv lång 50. Höger 3 plus vänster 2, halv lång 50. Krön 40, lyft, håll vänster 50, höger 2 plus 40. Lyft, håll vänster 50, höger 2 plus 40. Höger 4 minus 60. Pass, vänster 3 minus, öppna till krön 30, öppen höger 1, sten inne. Vänster 3 minus, öppna till krön 30, öppen höger 1, sten inne 40. Höger 1, sten inne 40 här. Vänster 2 plus över litet krön till vänster 5 plus 50. Vänster 2 plus halvlång 50. Vänster 2 plus halvlång 50. Pass höger 5 över krön, nype 2 minus halvlång i vägskäl till vänster 3. Nype 2 minus halvlång i vägskäl, vänster 3, 40. Vänster 3 här 40, höger 4 minus 50. Vänster 2 plus, håll inne 60. Höger 4 minus 60. Höger 4 minus 60, vänster 2 plus till höger 2 plus 150. Höger 2 plus 150. Vänster 3 40, höger 2 plus 150. Vänster 3 40, höger 2 plus 150. Bra, bra, bra. Vänster 4 250. Vänster 4 250. Vänster 4 plus över litet krön 80. Vänster 4 plus över litet krön 80. Vänster 4 halvlång 40. Vänster 3 30. Vänster 4 halvlång 40. Vänster 3 30. Höger 3 minus öppna över krön till vänster 4 minus över krön. Höger 3 minus öppna till vänster 4 över krön. Vänster 4 minus 40. Pass höger 4 nyper 2 plus 80. Vänster 4 över krön här 40. Vänster 4 minus 40 höger. Nyper 2 plus här framme nu. Ja. Höger 2 plus 80 krön. Krön i höger 3 minus 30. Höger 6 över litet krön 50. Pass osynlig höger 3 minus över lyft. Håll inne till ner vänster 2 förlåt. Lång krön i höger 2 minus öppna. Höger 2 minus öppna 60. Vänster 4 plus 50, vänster 4 plus 50, litet krön till höger 4 minus, pass krön ner 40, vänster 2 halv lång 50. Pass krön ner 40, vänster 2 halv lång 50. Vänster 5 plus till höger 4 plus halv lång, nype 3 minus 180. Nype 3 minus 180. Långt krön till vänster 5 minus, nype 360. Vänster 5 minus, nype 360.
Höger 5 minus ett litet krön 50. Höger 2 över krön ner 60. Höger 2 över krön ner 60. Vänster 4 minus över krön 30. Vänster 4 minus över krön 30. Höger 3 minus 60. Höger 3 minus 60. Vänster 4 över krön 80. Vänster 4 över krön 80. Vänster 3 över krön ner 50. Höger 2 plus nyper något 50. Vänster 3 över krön ner 50, höger 2 plus nyper något 50. Vänster 5 minus till vänster 4 minus 50. Vänster 2 plus halvlång 30. Vänster 4 minus här nu, sen vänster 2 plus halvlång 30. Förlåt, vänster 2 plus. Varning, höger 3 minus lång, öppnar nyper 2 plus före bro. Trångt, trångt. 50, vänster 2 över krön, håll in en 60. Vänster 4 minus över krön 30. Vänster 4 minus över krön 30 här framme. Höger 4 över krön 80. Vänster 4 över krön 30, höger 4 över krön 80. Höger 3 minus, öppna till krön 60. Höger 3 minus, öppna till krön 60. Höger 3 till vänster 5 över krön 20. Höger 2 plus 30. Höger 2 plus 30. Pass, höger 3 över litet krön 30. Vänster 1 i vägskäl. Höger 2 plus här. Höger 3 över litet krön 30. Vänster 1 här nu. 30, vänster 2 plus. Vänster 2 plus under lyft. Vänster 2 plus över lyft 50. Höger 2 plus halvlång. Öppna och nyper något över krön halvlång 50. Öppna och nyper något över krön halvlång 50. Vänster 4 plus över litet krön 60. Vänster 4 plus över litet krön 60. Vänster 4 öppna över krön 60. Vänster 4 över krön nyper 3 minus 50. Vänster 2 plus 50. Vänster 2 plus 50. Här kommer vänster 2 plus 50. Mål 60. Höger 2. Mål 60. Höger 2 till krön 50.